Ja, Jakob Jerselius, matchar hemma mot AIK. Gick ju sådär till sist, men ta oss igenom det här från början. Jag tycker vi gör en bra match, absolut. Tycker vi som förspelat mycket, och sen har de lite snurrig anfallszon så där, men jag tycker vi har bra koll på dem då. Det är såklart en tung förlust. Ja, det påminner lite mot Djurgården här. Vi tappar liksom i tredje. Har du någon analys själv vad som händer? Nej, det är väl två så slumpgrejer egentligen. Ja, inte så mycket. Jag tycker inte de har massor med lägen heller liksom, utan det är sånt som händer liksom. Och, det är klart det studsar emot lite. Ja, för att jag måste nästan titta på reprisen själv. Jag såg inte, men det såg lite billigt ut, både två andra och tredje. Ja, kanske det studsar väl över två av våra blad där, och så att det är inte så mycket att säga om dem egentligen, tycker jag. Det kan gå, vi kunde lika gärna gått och vänt liksom, så att det är sånt som händer. Nåväl, en poäng, tre matcher nästa vecka. Hur tar ni er an dem? Nej, men vi ska väl fortsätta spela vårt spel, tycker jag. Tycker vi 5-5 är det, har vi varit riktigt bra många matcher, och ja, tycker vi har ett bra spel där, så att bygga vidare på det egentligen, eller bara fortsätta tro på det. Förmodade topplag som vi möter, Brynäs, Björklöven? Nej, men det är såklart alltid kul att se hur vi ska stå mot dem, och tror absolut vi ska ge dem en bra match. Ja, men det ser vi fram emot. Så. Ja, syns vi sen. Tack.